magiskt möte med publiken när det klickar. Det är utomjordiskt. Och det är live. Jag har blivit inspirerad av jättemånga starka kvinnor och jag har haft många framstående lärare som har varit tuffa brudar, får man verkligen kalla det. Men det är många kvinnor, oftast kvinnor, som jag illustrerar. För att jag tycker att det är roligt. Och det är något som tilltalar mig i det. Jag gillar att provocera, jag gillar att röra om i grytan. Jag gillar att ta upp allt det där som alla vi tänker på men som vi inte vågar prata om. Det är alltid en risk när man provocerar så som vi gör, att människor inte ska förstå att det är provokation. Det har varit folk som har rest sig upp mitt i föreställningen och gapat ut onödiga saker och folk som har gått. Jag triggas lite av det. Jag tycker det är spännande när människor provoceras. Jag tycker det här är lite, när nu gick de för långt. Då tänker jag, yes, nu gick vi för långt. Allt började med att pappa tog mig på cirkus när jag var 3 år gammal. Det var väl då jag blev förälskad i cirkus och underhållning. Och jag tror att det som fick mig att fastna för det, det måste vara friheten jag såg i alla människor som jobbade där och som var där. Anledningen till uppstarten av Cabaret Candy Club, det var ju efter att min fritidsledare introducerade mig till filmen Cabaret. Sa vi, den här ska vi sätta upp på fritids. Och det gjorde vi också. Men sen året därpå så sa jag, men det här måste vi göra om. Det kan ju inte bara vara en gång. Men det här måste vi göra årligen. Jag hoppas att Cabaret Candy Club ska vara en fri plats för alla människor. Här får vi skratta, här får vi vara vulgära. Här får vi vara allt det där som vi också är. Jag mår som bäst när jag får vara med i ensemblen, när vi får vara kreativa och när vi liksom get the groove going och när vi bara kör, det, då är det som roligast. Och jag trivs som bäst när jag får möta publiken. Albin är en kille som vill tillfredsställa, som vill göra folk nöjda och glada, som vill underhålla, som vill att folk ska vara skratta, ha roligt och slappna av. Jag vill att alla ska må bra, alla ska ha det bra. Alla ska sitta ner och ha det fint. Ja, hej, mår du bra, tack, sitt ner. Och nu ska du få njuta av föreställningen.